På kvällen skulle Jesus och hans lärjungar fira påsken tillsammans. Lärjungarna hade förberett en måltid. Innan de satte sig ner för att äta så tvättade Jesus lärjungarnas händer och fötter. Det var så konstigt. Varför ville han tvätta deras händer och fötter? Det var tjänarnas uppgift, inte Jesus, han som var den finaste av dem alla. Jesus sa att han gjorde det för att visa att ingen människa är finare än någon annan. Han sa, ta hand om varandra och hjälp dem som behöver hjälp. Alla satte de sig ner vid samma bord. De åt, drack och skrattade tillsammans. Det var fest. Men så sa plötsligt Jesus, det här är vår sista måltid tillsammans. Det blev alldeles tyst runt bordet. Men så började alla prata samtidigt. Vad menar du? Ska du lämna oss? Jesus sa, i natt kommer mina fiender för att hämta mig. De vet hur de ska hitta mig. För det är en av er som har lovat att hjälpa dem. Lärjungarna såg på varandra och så började de fråga en efter en. Det är väl inte jag? Det är väl inte jag? Men Judas, han sa, är det mig du menar? Då sa Jesus, du sa det själv. Och det var sant. Judas hade förrått Jesus för pengar. Översteprästerna hade lovat att betala honom om han berättade för dem var de kunde hitta Jesus. Jesus sträckte sig fram och tog ett bröd som låg på bordet. Han tackade Gud och bröt brödet. Så gav han lärjungarna och sa, ta och ät, det här är min kropp. Sen tog han bägaren med vin, tackade Gud och sa, drick av den alla, detta är mitt blod. Och lärjungarna åt brödet och drack vinet. Sen sa Jesus, när jag inte finns hos er på samma sätt som nu, så ska ni äta samma måltid, bröd och vin tillsammans för att minnas mig. Lärjungarna och Jesus begav sig till Getsemane trädgård. Jesus lämnade lärjungarna och letade upp en plats där han kunde vara för sig själv. Han var rädd och ville be. Lärjungarna hade lovat att hålla sig vakna och hålla vakt. Men när Jesus kom tillbaka till dem så hade alla somnat. Jesus sa, hur kan ni sova? Vakna, stig upp.
plötsligt fylldes Getsemane trädgård av soldater. Judas gick först och visade dem vägen. Men soldaterna visste inte hur Jesus såg ut. Därför hade de gjort upp i förväg att Judas skulle kyssa Jesus. Då skulle soldaterna veta vem han var och gripa honom. Judas gick fram till Jesus för att kyssa honom. Jesus sa: "Judas, förråder du mig med en kyss?" Soldaterna grep honom och förde honom till Pontius Pilatus. Lärjungarna blev rädda och flydde ut i mörkret.